Det här är Maria Wetterstrand som är före detta språkrör för Miljöpartiet som följer den här debatten och som dessutom coachar Åsa Romson. Ja, vi har försnackat lite. Det är mest peppning. Vad säger du då? Ja, när vi pratar igenom lite de här ämnena och hon talar om vad hon vill ha sagt och jag gav lite respons på det. Sen har jag sagt lite tidigare när vi har pratat att det är bra att vila under dagen innan man ska ha en sån här debatt så att man är pigg och man kanske tar en promenad eller en cykeltur eller går ut i skogen eller något sådär så att man får lite distans till det och så att man är pigg i huvudet när man kommer dit. Jag tänkte på det när jag tittade ut över rummet när alla partiledare satt här och så satt du här. Mm. Är du den med mest erfarenhet av allihopa i rummet? Jag vet inte, tre valrörelser var jag i. Mm. Ja, men ganska lång erfarenhet har jag ju i alla fall. Beskriv gärna för tittarna då vad partiledarna går igenom. De sitter i en debatt på förmiddagen och så har de ett möte mellan och så kommer de hit sen. Och så. Ja, så de första valrörelsen jag var, då åkte vi runt väldigt mycket i landet också. Så kunde man besöka så många orter man bara hann. Och då var det ju ofta väldigt stressigt. Då skulle man plötsligt upp till Stockholm då och ha en partiledardebatt. Mm. Och då kunde man ju, var man ganska upp i varv och så där, och kanske ganska insnöad på sina politiska frågor. Så det kan bli lite svårare då tycker jag att prata så att folk begriper vad man menar. Men sen så när, successivt, den sista valrörelsen så reste vi inte alls lika mycket utan då låg vi faktiskt in lediga dagar. Jag tyckte det var jättebra. Peter Eriksson tyckte det var lite mer meningslöst. Han ville rastlös. Ja, han blev lite rastlös så att han körde mera på. Så det är väl individuellt också vad man trivs med, om det ska vara ett högt tempo eller om man vill ta en liten paus ibland. Och så. Hur mycket laddar man ur sig när man står, nu är det ju visst, nu i TV4s debatt här står man ju i en cirkel och det är ett tajt läge, det märker man ju, för att i pausen här så kommer man att andades ut. Kort svar nu. Mm. Hur mycket laddar man ur sig där inne? Jag tror att det är som en stor idrottsmatch. Alltså man är ju rätt slut efteråt. Och sen har de en debatt imorgon också. Men Miljöpartiet har ju två språkrör så de delar ju det väldigt bra. Fick du in den? Ja, tack så